rutor. Jag som har hand om det här samtalet idag, eller har ordnat samtalet, heter Matilda Andrén och jag jobbar på FUF med event och kommunikation. Och FUF är då, står för Föreningen för utvecklingsfrågor, som är en medlemsbaserad organisation som i första hand jobbar med att sprida kunskap och information om globala frågor såsom klimatfrågan, mänskliga rättigheter, fred och konflikt med mera. Detta för att vi tror att man behöver kunskap för att kunna förändra världen till något bättre. Jag tänkte med en gång ta och lämna över här till vår moderator idag, Lennart Wolkemutt. Välkomna allihopa till det här som vi kallar fåtöljsamtalet, som där vi tidigare satt i ett litet rum med en liten fåtölj och det kom 10-20 personer och lyssnade. Nu är vi alltså en väldigt stor grupp som redan lyssnar här, och sen kommer vi lägga ut ytterligare så att vi får otroligt mycket mer spridning på det här sättet. Om det blir på samma sätt intimt, det vet jag inte, men vi gör vårt bästa. Och vi har idag två stycken prominenta gäster som ska tala med oss och som får presentera sig själva. Mats Karlsson och Lina Arvidsson. Mats, vem är du? En gång i tiden så var jag förfortförande. Men jag har gjort en lång resa genom utvecklingspolitiken och kom tillbaka till Sverige för ett antal år sedan på Utrikespolitiska institutet. Och nu skriver jag något för UD. Men en stor del av mitt liv har handlat om att bo och leva i Afrika och se hur globalisering och den afrikanska utvecklingen hänger ihop. Lina? Tack så mycket och tack för inbjudan. Ja, som sagt, jag heter Lina Arvidsson. Jag har en bakgrund inom den svenska och europeiska ungdomsrörelsen. Jag var mellan 2019 och 2020. Sveriges ungdomsrepresentant till EU, utsedd av LSU, Sveriges ungdomsorganisationer. Jag sitter också i styrelsen för LSU, där jag just nu är talesperson för globala partnerskap men också biståndsfrågor. Jag är också engagerad i Svenska Freds och studerar till vardags juridik vid Göteborgs universitet. Men nu deltar jag faktiskt från Visingsö, Vätterns pärla, så att jag sitter inte i Göteborg, jag sitter på Visingsö. Så det känns kul att vara med och sätta ön på kartan. Ja, det fina med de här Zoom-mötena är ju att vi kan få med hela Sverige och kanske hela världen till och med då vi har våra möten. Och det är ju ett plus. Vi ska alltså tala om EU. Och vi ska tala om EU i den internationella miljö vilken vi befinner oss i idag. Alltså den världsordning som vuxit fram under efterkrigstiden sviktar nu på flera fronter. Och jag tänkte be Mats börja med att ge den här lite bakgrundsbeskrivningen som vi sen ska använda oss av då vi talar om EUs roll och vad Sverige ska göra i förhållande till EU. Mats. Tack. Det finns ju det här berömda skämtet från Irland, där en främmande person frågar vart ska han ta vägen, för att vilken väg ska han välja för att komma fram dit han vill. Och då svarar den lokala personen: om jag vore du så skulle jag inte starta härifrån. Och det är ju precis något som man kan tänka på idag, nämligen att vi trodde inte att vi skulle vara i den här svåra situationen. Efter att ha haft tillfälle från revolutionen 89, allt det förnyande i multilateralt samarbete som följde, alla löften som i mycket har faktiskt uppfyllt, men sen har något runnit genom våra fingrar och vi är inte på en bra plats. Det första som hände var Irakkriget, det andra var finanskrisen, och ur detta kom då en ny chans för starka män att bestämma över sina länder, lägga ihop regeringsmakt, lagstiftande makt, rättsskipande makt över media och makt framförallt över ekonomin, så det blev en oligarkisk oåtkomlig five-effekta, om man så vill. Det var problematiskt redan då, när vi, även om vi stärkte våra institutioner så här, så var behoven så här.
Det vill säga att riskerna ökade och ökade under globaliseringen. Och vi som, kanske nu talar jag för mig själv, hade ett blind öga till varför det var på väg att bli så svårt, såg inte detta. Nu är vi där. Och då frågar man sig, med covid, kommer det nu att fortsätta att liksom långsamt gå neråt i internationellt samarbete? Eller får vi ett stort fall, som till exempel Trump har sagt att han vill ut ur WHO, ut ur WTO och så vidare? Eller kan istället det här samhället vända det hela till något transformativt och progressivt? Och svaret på det är ju att jag inte vet. Men om detta ska ske, så måste vi som arbetar för det i alla fall ta kraft från det faktum att vi vet att institutioner är betydelsefulla, att utveckling och säkerhet hänger ihop, att vi måste lita till vetenskap, men inte bara vetenskap utan själva samtalet om vetenskap. Och de stora forskare, båda Sverigevänner, som Amartya Sen och Kaushik Basu på LAG, säger ju detta, att det är själva dialogen som vi skapar medvetenheten om vad det är som ska göras. Jag är väldigt orolig för framtiden. Jag är inte övertygad om att vi klarar av detta. Jag tror att vi mycket väl kan få en situation där de olika oligarkerna stärker sin makt över politiken eller politikerna över dem, och sen krackelerar systemen. Och vad som framförallt krackelerar är de samhällskontrakt som finns, som man har med möda byggt upp. En del samhällskontrakt kan ju vara dåliga. De bör brytas upp. Typ, du betalar mig och jag låtsas arbeta. Så här lågnivå samhällskontrakt. Men vi strävar ju efter höga. Och det är ju där som EU erbjuder ett väldigt högt samhällskontrakt mellan medborgarna, inkomst och det politiska. Därför tror jag att EU är en ofrånkomlig makt. Okay. Maktplats. Jag slutar här. Maktplats för att ta saker och ting vidare i den här väldigt farliga multilaterala världen. Även om Biden vinner. Lina, vill du komplettera? Ja, men tack så mycket. Mats, du sa nu att det är från dialogen som vi skapar medvetenhet kring vad som behöver göras. Och jag håller med dig. Och jag menar att den här dialogen först och främst behöver ta sikte på unga, som ytterst är framtiden. Jag skulle vilja ge mitt perspektiv och knyta an lite till det faktum att vi ofta beskriver att vi lever i en mer komplex värld än någonsin tidigare. Och då tänker jag att vi jämför med den verklighet som har varit, den historia som vi själva har upplevt, eller den som beskriver världen, så att säga. Men jag skulle vilja utgå från ett ungdomsperspektiv och min egen generationsperspektiv. Jag är nämligen född i slutet på 90-talet. Jag och min generation har kallats för millenniumbarnen, generation Z, men vi har också kallats för Europas och världens framtid. Och jag har anledning att komma tillbaka till just det sista senare, hoppas jag. Den här komplexa världen som vi säger att vi lever i, den växte upp samtidigt som min generation gjorde. Vi växte upp parallellt med sociala mediers framväxt. Vi växte upp parallellt med när världen fick ställa om till ett nytt säkerhetshot. När millenniemålen ingick, så när Agenda 2030 slöt, så många av dem för vår samtid helt fundamentala avtalen. Min generation växte också upp med en tilltro till det internationella samarbetet. Men det internationella samarbetet växte inte upp samtidigt som min generation, utan det ärvde min generation från generationen som föregick vår. Vi har liksom på något sätt växt upp med idén om, eller övertygelsen om, att de utmaningar som vår värld möter, att de fordrar globala partnerskap och multilaterala ledarskap. Men samtidigt så ser vi en tid där dagens ledare idag ägnar sin gärning åt att ifrågasätta de institutioner som de själva varit med och byggt upp.
Och i en tid när vi ser hur, aktörer för demokrati och mänskliga rättigheter får det allt svårare att verka. Vi ser hur klimatfrågan inte möts med handling utan med skepticism från världsledare. Men vi ser också hur det här går hand i hand med nedmontering av globala institutioners värde. Då menar jag att vi behöver lyssna på unga. För unga har visat i ord och i handling att man är villig att ta de här hoten som jag tror att vi här inne kan enas om. Att unga vill ta de hoten på allvar. Vi ser hur demokratirörelser växer i Hongkong, studentprotesterna där, närmast Sverige, Belarus, senast Thailand och Nigeria. Vi ser hur unga leder förändringsarbetet i klimatfrågan som inte vet några gränser. Och vi ser hur ungas tro på de multilaterala institutionerna, hur det är tider av kris som världen befinner sig i nu, inte minskar utan snarare ökar. Det kom en undersökning bara här om månaden som visade att ungas förtroende för EU var högre än någonsin tidigare. Så jag menar att i en värld där vi ser fler och fler världsledare som börjar tvivla, så behöver EU absolut hålla på de här värderingarna om att mänskliga rättigheter, demokrati, aktion i klimatfrågan är det vi har för ögonen. Men jag tror att man behöver sluta nya partnerskap. Hitta nya vägar för att driva de här frågorna. Och då tror jag att man ska vi så att säga sträva mot framtiden, så behöver vi också sluta upp med framtiden. Och framtiden är ju oviss, men det enda vi kan veta är att unga kommer vara en del av den här framtiden. Jag har på mig Agenda 2030-pinnen här, och jag valde också att klä mig i blått för att lite demonstrera mål 17 och partnerskap för de globala målen. För jag tror att EU måste se värdet av att ingå partnerskap för aktörer som ägnar sin gärning åt att främja de här värderingarna som hotas nu. Och det viktigaste partnerskapet jag menar att EU kan ingå, både i Europa men också globalt, det är partnerskapet med unga. Tack så mycket. Det var en bra inledning, och den ledde oss i båda fallen direkt in i nästa fråga, nämligen EUs roll i att hantera då en förhoppningsfull positiv utveckling framöver. Om vi skulle välja det positiva scenariot utav de tre som Mats föreslog här. Och då är det intressant att diskutera dels vad, kanske ska börja med vad EU bör göra, för att sen diskutera som en nästa fråga, vad är så att säga the challenges för EU, vad finns det inneboende problem inom EU för att kunna genomföra det här. Men vad skulle EUs roll kunna vara för att vrida mot det mera positiva scenariot? Mats? Så EU av kanske både avsikt och historisk tur är nu en institution där det faktiskt finns mycket progressivt tänkande inom EU. Och den kommission som är där, det parlament som är där, den agenda som har lagts på bordet pekar i just den riktning dit jag tror många av oss skulle vilja gå. Om ni läser Ursula von der Leyens tal, dels hennes programförklaring innan hon kom in och dels hennes State of Union. Det är konkret, det är visionärt, det är värdebaserat. Och det är någonting som gör därmed att det är en institution som man kan använda. Titta runt omkring oss. Vi har den transatlantiska länken med USA är försvagad. Ryssland har blivit ett problem. Även Turkiet har blivit ett problem. Det är inom EU som man kan säkerställa säkerhet och gå vidare med det som Lina sa om mål 17 i Agenda 2030. Så det är där ur vi måste hämta detta. Kontrastera detta mot alla de populistiska, högerpopulistiska problem, nationalpopulistiska kanske jag ska säga, problem som finns och vi fortfarande hade. Tänk i covid hur man ändå har organiserat sig. Nu har vi en ny våg, men det finns på något sätt en kraft inom
detta olika EU som gör det möjligt att samarbeta kring sådana frågor, kring vaccin och regler och allt. Kan du vara lite mer konkret där, och vad exakt skulle man kunna göra inom EU? Jag menar att det är tre stora saker som man absolut måste göra. Den första är att arbeta mycket närmare varandra säkerhets- och försvarspolitiskt. Och det är inte säkert att Sverige alltid är med på den saken. Den andra saken handlar om socioekonomisk rättvisa. Det är det som hon kallar next generation, och som är gränsat, som gränsar till, som har direkt med ungdomen att göra, och som har en, den är ärvd från den gröna agendan också. Så det är de gamla vanliga ekonomiska regleringarna. Men det tredje handlar om vår inre sammanhållning och hur det handlar om migration under Polen och Ungern och alla de som försöker smita ut ur var EU är. Och när Brexit nu innebär att Storbritannien ställer sig vid sidan om, så innebär det för Sveriges del, det kanske din nästa fråga, i alla fall att vi måste jobba närmare med Europas kärna för att hålla ihop denna institution. Den praktiska agendan är listad i alla de här Ursula von der Leyens tal på ett sätt som skulle göra de flesta, även svenska pragmatiker, lite avundsjuka skulle jag säga. Det är en projektlista. Lina, vill du kommentera där? Jättegärna. Mats sa att det finns mycket progressivt tänkande inom EU, och jag håller med om det. Det finns stora, många och långa viljeförklaringar, och en av de här var den handlingsplan som EU-kommissionen presenterade i mars i år för mänskliga rättigheter och demokrati. Och den här handlingsplanen bygger på 5 principer som jag tycker är särskilt relevanta i för det tema vi har för dagens samtal. Första är skydda och stärka individer. Andra är bygga motståndskraftiga, inkluderande och demokratiska samhällen. Tredje, främja ett globalt system för mänskliga rättigheter och demokrati. Den fjärde, utnyttja den nya teknikens möjligheter att hantera dess utmaningar. Och den femte, att arbeta tillsammans för att uppnå resultat. Och de här principerna sa man, eller önskade man, skulle vara vägledande för hur man skulle utforma sina handelsavtal, vilket ändå får ses som centralt eftersom det är EU-kommissionen som förhandlar de här. Man föregick den höst vi nu befinner oss i, där EU:s stats- och regeringschefer skulle förhandla fram en långtidsbudget för 2021 och 2027, då man sa att de här principerna skulle vara vägledande även där. Man sa också att de här principerna skulle vägleda EU:s valobservationsinsatser. Och kanske har de här principerna fått större betydelse än vad någon kunde tro när de presenterades av EU-kommissionen i början av året. Men när vi har sett en folkhälsokris som aldrig tidigare skådats. Men det har också varit en kris för demokratin. Stater och ledare som har liksom utnyttjat situationens ovisshet för att kränka mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Både i Europa men också globalt. Och jag tänker att nu viktigare någonsin så behöver EU utnyttja de här verktygen för att möta hotet mot demokratibärare globalt. Och då tänker jag, för du uppmanade Mats att vara mer konkret, och jag tänker att jag ska vara mer, försöka vara konkret nu och lyfta två sammanhang där jag tror att EU bör och skulle kunna flytta fram sina positioner för att vara den här starka kraften för MR-försvarare globalt. Den första handlar om biståndsfrågan. EU är tillsammans med sina medlemsstater världens största biståndsgivare. Man står för 50% av det globala biståndet, och det här visar ju på att i en tid när Röda Korset vittnar om att man befarar att 50 miljoner barn kan liksom hamna i svält på grund av de humanitära följder som kommer av coronapandemin, så menar jag att EU:s insats här är otroligt viktig. Och om vi pratar om finansiella instrument så är det väl två egentligen som seglar upp på agendan just nu i alla fall. Det är EU:s återhämtningsfond, Next Generation EU, men det är också EU:s långtidsbudget. Och vad gäller den första då, återhämtningsfonden,
så har delen som inrymmer biståndet, EU:s External Action fond som har lagts på bistånd nu, då har de enbart prioriterat humanitärt bistånd. Men jag menar att ska vi uppnå den här strävan efter att bygga tillbaka och bygga tillbaka bättre, så måste vi våga prioritera långsiktigt bistånd också i tider av kris. Det här behöver involvera utvecklingsbistånd, men det behöver också involvera demokratibistånd. Vad gäller den andra, långtidsbudgeten, så har EU-ledarna i det förslag man har presenterat nu valt att sänka pengarna allokerade till bistånd. Och jag såg häromdagen att Concord Sverige kunde rapportera om att pengarna allokerade till civilsamhälle och människorättsförsvarare också hade sänkts. Och det här i sin tur visar på EU-parlamentets viktiga roll. Igår så fick vi höra att det verkar som att godkännandet av långtidsbudgeten nu kan bli fördröjd, eftersom man inte har kommit överens om dels den här konditionalitetsprincipen som EU-parlamentet nu diskuterar för utbetalning av EU-bidrag, men också hur mycket pengar som ska läggas på det internationella biståndet. Jag ser att Lennart viftar, och jag vill gärna komma tillbaka till en annan muskel, och det är handelspolitiken. För där tror jag också att EU har väldigt mycket mer att göra och har många, många, många möjligheter att agera kraftfullare mot andra nationer än vad man gör idag, helt enkelt. Men det var bra. Nej, jag saknar lite grann i er beskrivning här, så jag vill gärna vara kvar lite grann till på EUs roll. Mm. Det är just om vi nu ska bryta den här trenden mot att man går mot multilateralism, att man bryter internationella regelverk och liknande. Då är ju handel ett område, alldeles riktigt. Bistånd är ett annat, mänskliga rättigheter är ett annat. Men frågan är lite grann, Mats, kan du ta upp hur skulle man kunna få EU att få en viktigare roll? Alltså att bli en mer drivande faktor i internationellt samarbete för att just bibehålla några av de här landvinningarna som vi har lyckats erhålla under de sista 70 åren. Så tre punkter känner jag mig lockad eller provocerad att säga. Den ena är det Lina tog upp, handelspolitiken, alldeles riktigt. Och handelspolitiken har ju blivit mycket mer säkerhetspolitisk än den någonsin var. På så att säga, min tid som statssekreterare så levde man i en biståndsvärld, en handelspolitisk värld och en utrikespolitisk värld, och de tre möttes inte. Idag har handelspolitiken verkligen blivit säkerhetspolitik, och i mitt jobb nu när jag går och kollar hur vi kan bli bättre på strategisk policyplanering, så är det handelspolitikerna som säger att vi måste ha mer multilateralt samarbete för att skydda vår svenska industri för att det ska fungera. Inget illustrerar ju detta tydligare än hela denna debatt mellan Huawei och våra svenska elektronikföretag. Men det är inte det enda, det är i alla möjliga områden. Och den enda skydd som vi kan ha i Sverige är att arbeta via det mandat som vi har gett EU i specifikt handelspolitiska frågor och tänka övergripande. Det var det ena. Det andra är försvars- och säkerhetspolitik. När jag föreläser om EU frågar jag folk om, vet ni vad PESCO är för någonting? Och nej, det är väldigt få som vet vad PESCO är. Men PESCO är en liten sekretariat inom kommissionen som koordinerar, eller EAS, det är blandat, som koordinerar hållningar till aktiva insatser där EU blir inblandad. Jag tror att med ett försvagat transatlantiskt system, med ett försvagat annat regionalsäkerhetspolitiskt system, så kommer EU som aktör i säkerhets- och försvarspolitiska frågor bli aktivare, kunna göra insatser.
Vi kommer kanske sen till svenska frågan, men jag tror att det här inte är lätt. Och det måste vi hantera och förstå. Det sista jag tar upp är ett citat då från Ursula von der Leyen. Protecting our way of life. De flesta som sitter här har ju varit globalister. Eller är globalister. Och, men här i ett avsnitt av hennes programförklaring så säger hon, försöker hon fånga detta som leder till oro bland stora delar av den europeiska befolkningen. Vad är det globaliseringen gör till oss? Det är den här uppspaltningen i nationalpopulister och mainstream. Och här finns en, det är väldigt nära det Lina listade faktiskt. Men det tar till sig hela migrationspolitiken och solidaritetspolitiken, rättsfrågorna och annat. Och vem klarar av att organisera någonting sådant bortom om inte ens vi själva klarar av att göra detta? Och det måste vi göra, annars så håller inte EU ihop. Så det är tre frågor som jag tror vi måste fördjupa oss i och verkligen förstå vad de europeiska länderna behöver. Och de tre frågorna leder oss ju direkt till frågan om EU är kapabel. Alltså vi lägger på, vi förväntar oss att lägga på EU väldigt mycket. Och många av oss ser det som kanske den enda möjligheten, som väger våra, alltså den värdegrund som vi har byggt upp under 70 år. Som bland annat ger uttryck i mänskliga rättighetsdeklarationer och liknande. Så och där EU kan få en väldigt viktig roll. Men då är frågan, Lina, klarar EU av det här? Alltså finns det finns ju väldigt mycket krafter inom EU som driver i olika riktningar. Och då är frågan, klarar EU det här som vi förväntar oss att de bör göra? Jag tänkte säga ja, absolut, men de måste klara det. För det är ytterst en förtroendefråga för hela EU-projektet, skulle jag säga. EU vilar på tanken om att man med handel som medel kan säkerställa och upprätthålla freden och ytterst respekten för mänskliga rättigheter. Den här tanken dominerade EU-projektet, att EU-projektet kom till som en regional aktör. Och jag menar att jag skulle vilja stanna lite vid just frågan om EUs handelspolitik och komma tillbaka till den. För jag menar att den här idén som EU skapades på nu behöver liksom speglas i hur EU ser på sin globala roll. Och jag skulle vilja ta ett exempel nu, och det är de pågående avtalsförhandlingarna mellan Kina och EU. För där tror jag att EUs roll och EUs liksom, möjligheter är stora. Nu under hösten så ingick EU och Kina ett avtal om geografiska beteckningar, och det här var det första, eller ett unikt avtal för Kinas del. Nu när man liksom försöker avancera sin roll i världspolitiken så ingår ju förstås att naturligen att sluta avtal med andra aktörer, men Kina är fortfarande ganska novisa på det här området. Och det här måste EU utnyttja för att sätta press på Kina i frågor som rör Kinas respekt, eller snarare kanske att man inte respekterar mänskliga rättigheter. Som fallet är i Hongkong nu, där jag tror det var 14 studentaktivister som nu är spårlöst försvunna sedan ett par veckor tillbaka. Eller hur Kina hanterar folkgruppen uigurer. Där måste EU sätta press, och där tror jag att man kan använda handelspolitiken för att helt enkelt spänna sina muskler och ställa krav i andra frågor. Man måste ha mänskliga rättigheter och demokrati som det främsta målet för sina ögon, helt enkelt. Inte enbart ekonomisk tillväxt tror jag är jätteviktigt. Men det här blir inte enbart viktigt i frågan om respekt för rättsstatens principer och mänskliga rättigheter. Jag tror att handelsmusklerna i handelspolitiken kan också användas i klimatfrågan. EU har enats om om att bli klimatneutrala till år 2050, och den här ambitiösa klimatpolitiken som EU har
idag måste också återspeglas i vilka krav EU ställer på sin omvärld. Och jag tycker att det tydligaste exemplet här är avtalet som man förhandlade och som man gick i land med Mercosur och en del länder då i Sydamerika. Jag såg nu häromdagen att det nederländska parlamentet hade röstat emot det här avtalet, vilket då innebär, som jag förstod, att det strandar. Men då var kritiken att man reglerade inte transporter, man möjliggjorde kött och handel med andra viktiga varor. Och ett argument var också att man ville binda storutsläpparen Brasilien till sig, som själva hade hotat med att lämna Parisavtalet. Och att man då liksom ville säkerställa att man ville helt enkelt liksom undvika att konsekvenserna blev allt för stora för klimatet, så att säga. Jag tycker inte att EU ska ge sig. Jag tycker att EU ska liksom stå på sig och vara den här spelaren som spänner sina muskler i handelsfrågan och som utnyttjar sina muskler där för att driva på andra frågor som rör klimat och som rör mänskliga rättigheter. Så jag tror att det handlar om, jag inledde med att prata om ungas engagemang för de här frågorna. Och jag tror att EU behöver inspireras av ungas mod, ungas idealism och ungas vilja att förändra, helt enkelt. Att vara lite radikala, helt enkelt. Då tror jag absolut att EU kan vara kapabla. Mats, det här var ju ett bra exempel som Lina tog upp på verkligen olika intressen som måste mötas inom EU. Klarar EU att hantera, alltså om mänskliga rättigheter är ju en mycket komplicerad fråga, och det blir ju det framför allt och det konfronteras med handelsintressen som i Kina. Och med så många röster i Europa. Det här är ett bra exempel. Klarar EU det här? Inte utan generation X. Den saken är klar. Det finns en slags internationalistisk motivering, drivkraft i generation X som kanske några av oss känner igen från årtionden sen. Men den är helt nödvändig nu, och den kommer också, tror jag, därför att många i generation X, även om de har fått en god utbildning, har blivit lurade på en del av det ekonomiska som de skulle ha kunnat fått med hur nyliberalismen omorganiserade egendom och det prekära som många i den generationen lever i en tid som inte skulle vara sån. Jag bara säger detta för att jag är helt övertygad om att den drivkraft som Lina och andra, många i FUF, har är absolut nödvändig. Ja, om EU ska klara detta så måste även ett land som Sverige tänka lite annorlunda. Vi har använt vår pragmatiska hållning till EU till god nytta. Vi förhandlar olika element i olika regleringar, bättre miljö, bättre jordbruk, bättre medicinregleringar, olika sådana saker. Vi är duktiga, vi står också upp för de generella frågorna. Men jag tror att vi står inför en ny situation där de institutioner som EU har behöver förstärkas. Och då måste Sverige också vara med och att skapa dem. När det här Next Generation fördes fram så valde Sverige att bli en grupp av Frugal Four, som ni ju väl känner till. Och en del av de krav som Sverige då ställde, det var rätt saker av, har ni planer, uppköps, allt det där, regleringar, finansiellt, allt det där kan man kräva. Men man riskerar att missa hela den här solidaritetsidén som är den som får andra att hänga med på det hela. Och det är den som gör att modet att ha faktiskt effektiv regionalpolitik i EU är samma sak som att ha effektiv regionalpolitik i Sverige. Vi måste bära den solidariteten. Är vi inte med om det så kommer
problemen att komma till oss, och vi kommer stå där mycket svagare än vi gjorde förut. Så det är som så ofta ett upplyst egenintresse, men med mycket mer framsynt perspektiv, drivet av världen och förståelse för vart världen går, så man inte hamnar i de här hål som vi har sett uppstå med drivna av Kina, Ryssland, Turkiet, USA och andra över den senare tiden. Vi måste ha mer mod i Sverige att använda EU som vår, ja, kanske till och med främsta drivkraft tillsammans med FN. Jag tror att du får konkretisera det lite mera, eller det var ett bra exempel du tog, men jag är inte riktigt säker på att den nådde fram till alla. Kan du försöka utveckla lite tydligare, alltså vad skulle det krävas? Alltså du ställer alltså att våra krav på mera formalistiska krav mot att ställa upp solidariskt. Kan du förklara lite tydligare vad du... Ja, ta de här Frugal Four då. Ni känner väl alla till den budgetdebatt som ägde rum. Det var dels ett svar på pandemin, dels var det ett förspel till budgeten, som Lina sa. De hänger väldigt mycket ihop. Och Sverige är ett av de länder som, när man räknar på något aritmetiskt sätt, så får vi med ut mindre än vad vi betalar in. Men när man räknar på ett helhetligt sätt, så är det Sveriges ekonomiska trygghet som är beroende av EU. Och jag säger nu också att Sveriges säkerhetspolitiska trygghet är beroende av det säkerhets- och försvars- och utrikespolitiska samarbetet i EU. Okej, du säger mig hela att det ska vara mer konkret. Säg till exempel att Algeriet, ett land som många av oss inte tänker på väldigt mycket, 35, 40 eller 50 miljoner redan, jag har glömt bort, men det är i alla fall 3-4 miljoner algerier som bor i Europa. Om någonting sker i Algeriet så har vi en gigantisk kris på vårt närområde. Så nu pratar jag inte ens om Putin, utan nu pratar jag om något annat som är negligerat. Har vi då den förmågan att politiskt att ha förtroende i det algeriska samhället, att hantera Medelhavet, de flyktingar som kommer, att hjälpa till att bygga upp Algeriet som en oljeekonomi på något annat sätt? Det är den framsyntheten man måste ha i förhållande till geostrategiska situationer. Och utan det så kan jag garantera att vi skulle ha ett väldigt djupt problem inom EU. Nu kan någon säga, ja men Algeriet, det behöver jag inte tänka på. Jag tänker på hur bilen ska fungera, eller en grön omställning, eller ska vi lämna den här, heter det Irlandsavtalet, att första land tar emot flyktingen, till någonting mer solidariskt. Jag tror att vi där har en ganska pragmatisk lång lista, men det kommer andra frågor framöver där jag inte är säker på att Sverige har den långsiktiga institutionella insikten eller ens den inre politiska viljan att sätta risk på spel inom EU för att vinna långsiktig trygghet. Det är jag inte säker på. Lina, vill du konkretisera det här ytterligare? Ja, jag vet inte om jag vill ge mig in i säkerhetspolitiska frågor, det är inte riktigt mitt fält, men jag skulle vilja prata om EUs utrikespolitik, för jag menar att där har Sverige goda möjligheter att påverka, för där behöver mycket göras, tror jag. Och jag menar också att när man pratar om EUs utrikespolitik så kommer vi ganska naturligt också in på EUs interna angelägenheter och relationen, eller liksom det politiska läget i medlemsstaterna. Ta ett exempel bara, när Cypern la in sitt veto för EUs sanktioner mot Belarus för att man
ville liksom villkora eller få igenom sina sanktioner, eller man ville att EU skulle rikta sanktioner gentemot Turkiet, och lite visar kravet på vetorätt eller enhällighet i EUs utrikespolitik, att i den här frågan i vart fall så är EU lite, som man brukar beskriva FNs säkerhetsråd, liten light-version på att EU inte är starkare än sin svagaste part. Sen tror jag också att man inte heller får, liksom, när man diskuterar EUs roll i världen, så får man heller inte glömma bort de utmaningar som vi ser i Europa och på den europeiska kontinenten. Liksom, världen behöver involvera Europa också. Polen tog bara nyligen ett steg i att inskränka kvinnors rätt till sina egna kroppar, rätten till abort. Ungern har systematiskt de senaste åren våldfört sig på rättsstatens principer och liksom demokratiska värden, och Bulgarien verkar vara på väg i en liknande riktning även de. Så jag menar att vi behöver se hotet mot demokratin som också, globalt, som också involverades Europa helt enkelt. Och då menar jag att Sveriges roll kommer in här, för att vi måste ändå ställa oss frågan, vad kan vi göra internt? Och då väcks frågor, ska vi utesluta länder som Ungern och Polen? Och jag menar att en sån lösning, oavsett vem det är som driver på den, vore kapitalt dålig. För jag menar att det ytterst vore att, det vore inte att överge, eller det vore inte mest, eller så här, fördelarna skulle vägas upp av nackdelarna, eller fördelarna skulle inte vägas upp av nackdelarna helt enkelt. För jag menar att ett uteslutande skulle vara att överge det ungerska civilsamhället, den polska hbtqi-rörelsen och alla den här motståndsrörelsen som finns i de här länderna. De behöver fler allierade, inte färre, och då kan inte EU behövs inte mindre. EUs värderingar behövs mer i de här länderna, menar jag. Och istället så tror jag att tre konkreta saker skulle behövas på EU-nivå för att både lösa liksom MR-kränkningar i Europa inom EU och EUs egna medlemsstater, men också liksom som en konsekvens då kunna effektivisera beslutsfattandet i utrikespolitiken. Jag menar att den pågående diskussionen om den här konditionalitetsprincipen i Europaparlamentet är välkommen. Vi behöver stärkta villkor för att kunna betala ut EU-bidrag till stater som inte respekterar rättsstatens principer. För det andra så menar jag att det här artikel 7-förfarandet som fortfarande pågår gentemot Polen och Ungern behöver fullföljas. Jag menar, tänk bara, hade det liksom drivits igenom innan rådet skulle besluta om långtidsbudgeten, och då kanske man hade kunnat få till stånd en skarpare skrivning vad gäller den här konditionaliteten. Och det tredje, det är att, och det här vill jag återkomma till, som sagt, jag sa att jag hade klätt mig i blått idag för partnerskap, och jag menar att EU behöver prioritera nya partnerskap där man fokuserar på civilsamhällets försvarare i länder där vi ser hur ledare systematiskt kränker rättigheterna hos sin egen befolkning. Och här tror jag att Sverige kan vara pådrivande i samtliga fall. Och jag har uppfattningen att för att kunna vara effektiv i utrikespolitiken med den enhällighet som krävs i rådet, så behöver man också diskutera och möta hoten mot demokratin som finns inom EU, i EUs egna medlemsstater. För det påverkar beslutsfattandet, det påverkar effektiviteten och ytterst hur trovärdig EU kan vara som spelare på en global arena helt enkelt. Mats Malin har tagit upp här nu ganska intressanta interna problem inom EU. Och då är den stora frågan, och också pekat på ett antal lösningar, eller i alla fall på ett antal sätt att hantera dem. Om vi nu utgår ifrån att EU har en väldigt central, viktig roll
att bedriva internationellt. Men har de här interna motsättningarna, kan EU klara av det här? Det är alltså, hur löser man det här dilemmat? Är det en fråga till mig eller till... Nej, jag tror jag börjar med Mats. Ja. För det är en uppföljning av vad du har sagt redan. Alltså i någon mening så är allt politik, va? Det är frågan om vem som kliver fram och vem som gör någonting. Om jag ser nu i chatten en fråga om Macrons uttalande och hur det har tagits emot i den arabiska världen. Det är ju klart att vi måste kliva fram enligt min mening och vara en del av den här politiska diskussionen. Kanske genom att desarmera den, hitta vägar ut. Men man kan inte lämna länder ensamma. Och rent geopolitiskt så är ju då Tyskland och Frankrike de två stora. Jag önskar att Polen hade varit lätt progressivt. Det hade varit mycket enklare. Spanien och Italien är starka länder och potentiellt väldigt viktiga för de som vill vara progressiva både globalt och inom EU. De kan skifta regeringar, men just nu har de regeringar som skulle vilja vara med, men de är försvagade av pandemin. Jag tror att vi måste lära känna den politiska världen i de andra länderna väldigt väl. Det är en sak att komma till en förhandling och säga okej, vi vill ha en högre miljöstandard här eller en högre livsmedelsstandard där. Det är vi duktiga på. Vi får konsensus i Sverige. Våra förhandlare uppnår någonting. Men jag tror att det är någonting större nu. Vi måste agera på en högre politisk nivå. Man måste gå djupare in i länderna och vara villig att vara med. Det betyder att vi måste verkligen bli europeer och känna att vi har en European way of life som är värd att försvara och bygga. Malin, finns det en chans att vi kan bli europeer? Kan vi bli europeer? Lina menar du, antar jag. Ja, Sverige alltså. Ja. Och ungefär som Mats beskrev det här. Ja, jo, men absolut. Och som sagt, jag inledde med att säga att ungas förtroende för EU och multilateralt samarbete är starkt. Men jag skulle säga att fler och fler unga, istället för att definiera sig som svenskar eller europeer, snarare vill definiera sig som världsmedborgare. Med insikten om att vi lever i en värld där kriser inte längre är en angelägenhet för alltså enskilda, utan att det är globala angelägenheter som kräver globala lösningar. Och jag vill också återkomma lite till att hur väl EU lyckas möta de europeiska globala hoten mot demokrati och rättsstatens principer, och ytterst då egentligen vinna medborgarnas förtroende och kanske ska möjliggöra den här europeiska identiteten, vad vet jag. Det är att det också är en förtroendefråga helt enkelt. I mätning efter mätning så rankar svenska rättsstatens principer och mänskliga rättigheter så de frågor som EU bör förvalta. Jag såg en ny undersökning från EU-kommissionen visade att tre fjärdedelar av medborgarna menar att EU ska göra mer i världen för att främja demokrati och fred och liksom liberala värderingar. Så hur väl jag tänker att hur väl EU lyckas axla sin roll i de här frågorna blir en förtroendefråga för EU också. En förtroendefråga som kanske också ytterst kommer att avgöra hur väl vi upplever oss själva som EU-medborgare eller inte. Svårt att tala för alla, men som sagt, jag tror att många unga idag upplever sig som världsmedborgare. Man ser att globala kriser kräver globalt ledarskap och globala partnerskap. Det finns plats, tid fortfarande för några chattfrågor om det är någon som vill komma.
Under tiden så vänder jag mig till Mats igen här. Tror du att vi kan bli europeer i Sverige på det sätt som du definierade det? Jag vet inte. Jag tror att Lina har alldeles rätt att många av oss har haft sin internationalistiska första upplevelse som att vara just världsmedborgare. Det är FN och den här grundläggande logiken som ligger bakom deklarationen om mänskliga rättigheterna och de första institutionerna som FN skapade. Och många, i alla fall i min ålder, minns ju hur Europa var delat. Vi hade fascister i Portugal och Grekland. Vi hade sovjetkommunister ända in i Berlin. Även om vi blev så engagerade åt det, i alla fall talar jag för egen del och ägnade sedan massor av år åt Östeuropa och Centraleuropa och åt Baltikum och Norden-Baltikum. Så är det lätt för oss i Sverige, lite för lätt för oss i Sverige. Vi har haft ett starkt samhällskontrakt som jag pratade om. Vi har lett till ganska hög tillväxt. Vi screwed up under några årtionden så vi ligger lägre än, tror jag, ekonomiskt än vi kunde ha gjort. Men det spelar liksom ingen roll. Nu är vi där vi är. Och det är för lätt i Sverige att glömma bort världen. Och hela den här nya typen av social media gör att man på något sätt kan glömma det hela. Och jag smärtas ganska mycket av den folk reser gärna på semester inom Europa. Men man håller inte riktigt fast vid den politiska situation som de här länderna lever. Och jag tror att det är ett underskott i Sverige att förstå de politiska situationerna som driver till synes konstiga positioner i en del andra länder. Jag tror inte att vi hade behövt vara i den här olyckliga förhandlingen som sedan ledde till Next Generation om den saken hade förberetts på ett litet annat sätt. Och anyway, nu har vi det avtalet. Det ska, hoppas jag, fortfarande komma till en stor diskussion om EUs framtid, författning, förändringar även. Och i den diskussionen så skulle jag vilja att det var en stort engagemang i Sverige, liksom i andra länder, för att bilda sig uppfattningar. Vart går vi sen här efter i Europa? Det var ju en av pelarna i den nya kommissionens och det nya parlamentets ingång här nu bara för ett år sedan. Men pandemin skapar ju oro, men vi måste persevere. Merkel kommer ju att lämna så småningom. Macron står inför nyval. Vi saknar ett rationellt Storbritannien. Även om de är ute så är de inte rationella. Det är inte så många ledare som klarar av att artikulera detta också. Men Sverige kunde och borde vara ett sådant land eftersom vår ekonomi och samhälle och vår ungdom är så beroende av detta. Okej, det här var nästan slutord, men ni får tillfälle båda två att ge en kort slutreplik. Lina, du först. Tack så jättemycket och tack för ett intressant samtal, Mats. Jag vill återkomma till det jag sa i början om att jag tror att i en tid när liksom, tilltron till multilaterala institutioner och regionala institutioner, jag menar, du nämnde Storbritannien precis nu, Mats, när aktörer väljer att lämna internationella överenskommelser och arenor för samarbete, så tror jag att de som fortfarande tror på de här principerna, på att globala kriser löser vi tillsammans, att vi behöver försvara, att vi ser att fundamentala värden i Europa och i världen hotas, då behöver vi återigen liksom låsa blicken mot framtiden och ytterst kroka arm med framtiden. Och jag tror att än en gång att EU har att vinna på att både samarbeta med men också inspireras av
ungas förändringsvilja, tror på att en bättre framtid är möjlig. Och jag tror att i en kris som vi befinner oss i världen idag, så tror jag att den här idealismen behövs mer än någonsin tidigare. Och därmed också ungas röster. Så där hoppas jag att EU ser sitt ansvar och ser unga som strategiska aktörer för att samverka med, helt enkelt. Och Mats? Ja, Lina, det kunde stå för sig själv verkligen som slutord. Men jag bara lägger till två saker. När jag ser då ett land som har gjort self-harm, som Storbritannien, med stora åthäver, de är inte i en bra position ifrån till EU, inte en bra position ifrån till själva, inte globalt heller. Och det finns nu ett slags uppror i Storbritannien mot den här saken. I USA så kanske jag... vågar inte säga så, liksom jag måste ta i trä någonstans. Men jag tror att det vänder där. Och Storbritannien är alltid europeiskt. Det kommer att komma tillbaka i någon form, mer eller mindre. Men i USA, om de nu väljer en annan väg, då menar jag att vi måste svara på det. Och den som kan svara maktpolitiskt i förhållande till ett USA som har varit på villovägar, är bara ett gemensamt EU. Och det har ju drivits i USA, alltså det skiftet, av unga människor, även om det är 70-åringar i massa olika ledningar, och av kvinnor. Så vi får väl se vart det går, det tar aldrig slut. Men EU är här för oss att verka inom och investera i också våra hjärtan. Tack så hemskt mycket. EU är ju det enda vi har att luta oss mot, så att det finns ju inget annat alternativ om vi nu ska vara med och spela internationellt. Men och jag tycker ni har belyst det väldigt bra. Jag tackar så mycket och tackar er alla att ni har lyssnat. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Ja, tack så jättemycket både Lina, Mats och Lennart, och hoppas ni allihopa får en fantastisk dag, och tack ni som har lyssnat också. Som sagt så kommer detta spelats in, så att ni kan få se det vidare och sprida det till alla era vänner. Tack så mycket!